Förenkla uttrycken. Vi ska tänka först 15 och a är ju 5 multiplicerat med 3a. Och 20 är negativ 4 multiplicerat med 5. Så har vi 5 som är gemensam faktor. Vi bryter ut den. Där har vi 3a som är kvar. Minus 4 genom 5. Täljaren och nämnaren är lika. Så har vi 3a suttrar med 4. B. 12 är ju 3 multiplicerat med 4. 15 är negativ 5 multiplicerat med 3 multiplicerat med x. Då har vi 3 som är gemensam faktor. Den som är kvar är 4 suttrar med 5x genom 3. Då har vi täljare och nämnare är lika. Kom ihåg att du får bara stryka om du har multiplikation emellan. Annars du kan inte göra. Så 4 subtraherar med 5x. Här det är jätteenkelt att se. Det ser att det är ju 6 som är gemensam faktor. Så har vi x att där är med 1. Men jag skulle visa den det är 6 multiplicerar med x. Den här är 6 multiplicerar med 1. Så 6 som är gemensam faktor dividerar med 6. Då har vi 6 blir 1. Här x addar med 1. 2x. 2 multiplicerar med x. 8. 2 multiplicerar med 4. Så har vi 2 som är gemensam faktor. X addar med 4. 6 har vi 2 multiplicerat med 3. 2 multiplicerat med 3. Så är det 2 blir 1. Så har vi x där med 4 genom 3.